Jag trodde ju att mina rekor skulle vara ungefär lika bra som bläckfisken Paul. Första matchen så spådde de på fredagen och det var då det var Finland mot Vitryssland. Och då spådde de så att Finland skulle vinna. Och det var helt rätt. Det var bra jobbat. Men nu igår så blev jag lite oroad för att igår så skulle de spå Frankrike-Kanada. Och så visade det sig att rekorna spådde att Frankrike skulle vinna. Men jag tänkte på något sätt att yes, att de vet nog vad de snackar om, att Frankrike kommer att vinna. Men så gick det ju inte alls, utan Kanada vann ju, var det 7-2. Så nu är jag kanske lite arg. Där ser ni dem. Där. Där faktiskt. De har en sån palm som de lever på. Jag är lite besviken på er hörni. Tommy och Kjell. Jag faktiskt... Jag hade förväntat mig att ni skulle ha, att ni skulle ha klarat av det här lite bättre. Det kanske blir någon räkmat idag hörni. Jag kanske får utan mat. Idag är det ju Finland-Schweiz som är den här matchen som de borde spå. Här är räkex. Och grejen är den att jag lägger i ett räkex. Och sen den första av dem som äter upp det här kexet. Eller som rör i det kanske med en tass eller med en sån plugg. Så den kommer att vinna. Liksom det är det vinnande laget. Jonny, är den röda eller den genomskinliga Finland eller Schweiz? Vad tycker du? Den röda är Schweiz. Den röda är Schweiz. Jag är för att Schweiz är röd. Nu ser vi. Här är räckex. Lägger jag ner det. Nu får det. Det var det här som hände också igår. Hade de inte rört på en fena. De tycker inte om sin mat, tror jag. Nå hörni. Ska Finland eller Schweiz vinna? Vad säger ni? Koko! Det är världens sämsta inköp. Koko! Koko! Hej! Nu föll Kjell. Nu går han och äter, tror jag. Ser ni? Det är ju Tommy som är den röda och Kjell som är den genomskinliga. Koko! Rekorna funderar nu över vilket lag som ska vinna. De sitter och funderar att är det Schweiz eller är det Finland? Och sen när jag vet svaret så då återkommer jag typ på min blogg eller på Facebook. För annars sitter vi här ändå tills imorgon på morgonen. Fans jävlar.